I den 29:e omgången så tog Kalmar FF emot IFK Norrköping på Guldfågeln Arena. 4056 kom för att se den här matchen. Kalmar på en sjunde plats, 36 poäng. Norrköping på en sjätte plats med 46 inspelade poäng. Och det var hemmalaget Kalmar som skapade den första farligheten, men det dröjde till den 30:e minuten och det är Abiola Dauda som testar David Nilsson med ett avslut. Skottet rakt på passningen ska jag säga kom från pappa Diouf och det var den första farligheten då för Kalmar. 1-0 målet det kom i den 38:e minuten och det var IFK Norrköping som gjorde det. Tungt skott ifrån James Frempong, retur ifrån Etrit Berisha och Isak Kiese Thelin är det som trycker in sitt andra mål den här säsongen. Helt omarkerad kan Thelin göra 1-0 då för IFK Norrköping. Vi ser att Kalmar försvararen halkar lite grann och det var en otäck studs för Etrit Berisha här, ställer målvakten en hel del och fritt läge då för Thelin att göra 1-0 efter 38 minuter spel. Vi flyttar fram till den 71:a minuten och Kalmars första chans i den andra halvleken och det är ett distansskott ifrån Rasmus Sjöstedt. David Nilsson tippar den här till en resultatlös hörna. Det var ett ganska tandlöst Kalmar FF vi såg på Guldfågeln Arena den här kvällen. Det var Norrköping som skulle göra ett 2-0 mål och det är Martin Smedberg-Dalén som lyfter in en hörna, nickas undan och det är Kristoffer Telo nickar tillbaka den via Thelin, hamnar bollen hos Marcus Falk Olander, ytterbacken som visar sig hur kall som helst när han får det där läget och gör sitt första mål den här säsongen, Marcus Falk Olander, och ledning då för IFK Norrköping i den här matchen efter 78 minuter spel med 2-0. Och helt ensam fick jag stå Etrit Berisha, chanslös, kan inte göra någonting. Och IFK Norrköping ta en meriterande bortaseger borta då mot Kalmar FF och ligger kvar nu på en sjätte plats med 49 poäng, samma antal som Helsingborg. Kalmar ligger kvar på en sjunde.